Ja, hallå, nu sitter jag i Säffle och här sover jag när jag har överläggning. Tåget går 5:30 imorgon bitti och vanligtvis så brukar inte jag vara här förrän vid 9:00 för då får jag åka SJs Karlstad-tåg upp då. Men idag så jobbade jag på tåget hit och kom hit vid 8:00 ungefär. Nej, vad säger jag nu? 6:00 var jag här uppe. Och sen då gick jag ner till gymmet och tyckte liksom att det var trevligt, så att jag körde ett pass där. Ja, lite lätt då i och med att jag har uniformen på mig, jag hade ingenting annat att byta till. Så att det var lite hantlar och lite rumpa, lite ben, ja, lite basic liksom så. Ja, sen har jag väl inte så himla mycket mer att berätta. Dagen har faktiskt varit jättebra. Många trevliga resenärer. Så jag har åkt en Vänersborg. Och sen åkte jag en Kungsbacka. Och sedan så tog jag mig upp hit då. Så det är det jag har gjort idag. Och imorgon så ska jag ta mig till Göteborg. Och sen snabbvänder vi. Och så åker vi ner till Vänersborg. Och så upp igen. Och så slutar jag runt 9:45. Så då har jag varit borta ett dygn. Men det är jättetrevligt. Så att, nu ska jag hoppa i säng här. Nej, jag ska ta en liten dusch. Så att jag känner mig nedvarvad ordentligt. Ja, och sen så blir det god natt. Så att, så ser min tur ut idag. Och jag hoppas att ni får en fortsatt trevlig kväll och natt och så. För er som ska upp tidigt imorgon. Och vissa får jag säkert med mig imorgon bitti hem. Så ja, puss på er. Hejdå.